Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agriam igen. Jag ska gå igenom parallella linjer. Om vi har två linjer till exempel. Min linje är y är lika med kx och därmed m. Y är lika med, jag kallar den här k1. Sen k2, x och därmed m. Den här. Om k1 är lika med k2, om de är lika, då har vi parallella linjer. Okej? Det är den som vi ska gå igenom helt här. Okej, ska vi prova första uppgiften då? Den säger så här. Vilka av följande linjer som är parallella med linjen y är lika med 2x plus 3? Vi vet att vi har den linjen. Och k-värdet på den är 2. Som vi har sagt innan, om vi kan hitta något annat k som är lika, då är de parallella. Så k-värdet på den är 2. Det betyder att de är parallella. Så ringer jag in den. K-värdet på den är också 2. Och k-värdet på den är också 2. Så allihopa är parallella med 2x plus 3.